Knapp nicht. Vad händer då? Vad har vi alltså, för? Alltså. Marcus gjorde min mössa större. Hur då? Han drog i den på honom. Ska vi göra fest hos Mange? Fist bump push up chapstick. Det är väl fist bump push up. Jag fattar inte. Okej. Fist pump. Ja, fist pump, push-ups och chapstick. Är det här chapstick? Yeah, buddy. Nu går inte ihop. Okej, hejdå. Ska vi prata? Tja, tja.